Hejsan och välkomna tillbaka till en video. I den här videon ska vi bo i en stuga. Mitt i skogen. Så vi har nu packat ved här. Och sen ska vi lasta på 2 madrasser. Så ska vi köra upp det. Sen har vi köpt lite mat. Så vi ska göra maten på en spis. Det är typ det enda som finns inne i stugan. Så... Igår bodde vi på hotell och idag ska vi frysa ihjäl -8. Kontrast i vardagen. Mm. Så ni får följa med. Yeah. Så vi kommer precis hem från Sunne. Där vi sov i natt. Så vi har all packning. Och grejer i bilen. Så tanken är att vi ska plocka in allt det här. Göra allting klart. Sen kör vi upp det till jaktstugan uppe i skogen. Sen gör vi gör väl eld där uppe så det blir varmt, antar jag. Sen åker vi tillbaka hem hit. För tanken är att jag ska redigera upp videon. Och ja, sen åker vi uppåt. Nu får vi packa in allt det här. Yeah. Så nu har vi bytt om, packat i ordning allting och ska åka upp med första lasset. Nu har vi lämnat allt. Mm. Så telefoner och datorer är inne på laddning, så ska vi hämta sen. Men vi åker upp och lämnar och gör i ordning allting först och gör en brasa. Det är ungefär 4 mil med 4-hjulingen och skogen. Ja, det är ju bara rakt upp här egentligen. Nej, det var väl att ta i det lite bit till. Hello. Hur bekvämt? Känns som att man ligger ner för spacken. Det går ju, golv är ju svält, vad fan det blir. Så det är ju en triangel. Ja, sen är det hörd i väggen här. Som går för att täta snabbt igår. Men... Vi får nog ligga med huvudet här uppe, tror jag. Tror du? Testa lite. Det är som att man ligger ner i bak. Ja, det var det. Om du lägger ut andra om, hur känns det då? Det kommer bli jättebra. Känns också som det är för spack. Är det för att det är väckigt då? Det är inget litet väck i golvet. Nej. Men det blir bättre med kultar. Tror jag. Vad fan, det är jättesint. Ja.
Nej, men det här är ju bra. Det tror jag. Kan jag ställa datorn här? Mm. Ja. Då börjar vi in allt skrot. Snälla gud, kan du ta det? Tändare får vi till nära. Så den här stugan är mitt i skogen. Vårt hus är i princip rakt ner egentligen, kan man säga. Så det kan vara 100 meter uppåt hitåt. Så har vi en vildsvinsåter. Där vi en åter? Åtel. Där vi matar vildsvin. Det känns bra. Mm. Ja. Men. Vi matar vi här också. Alltså här nere. Har vi haft en så här tunna grej vi matar dem i. Så nu har jag tagit med och hämtat de sista grejerna. Köttet är på tidning. Vad är klockan? 15:54. Så fyra alldeles strax då. Så vi har varit upp sängen. Hon kan vara mysigt. Och så försöker vi få fyra i ett kamin. Nu går sådär. Ja. Det här är ingen skit, eller? Nej, det är jättemysigt. Det är så här vi trivs. Ska vi sätta datorn där? Titta på. Vad är det idag? Talang. Final. Grejer. Så här uppe ska vi ha varma boysen. Och steka köttet. Så nu har vi fått igång brasan. Eller vad? Så det är jävligt varmt och skönt. Jag håller på att tina upp färsen här. Yeah. Vi har fått igång Big Brother. Tänt ljus. Så nu får Felix ut och tar i pinnar så vi kan grilla marshmallows. Han har en marshmallows pinn. Kanske marshmallows. Det går så jäkla fort. Jag tio marshmallows. Tänk upp den. Ja. Nu får vi inte kylka på marken. Testa. Ja. Nu är klockan är 6 nu. Så vi ska börja maten. Steka bacon. Men till färsen så har vi ingen. Eller alltså i vanliga fall så tar man ju färsen och formar med händerna. Men vi har ingenting vi kan skörja av händerna med. Så vi vill ju hitta på en annan lösning.
Vi lär ju vara lite försiktiga, annars är vi kladdiga. Alltså. Ja, och du har kört. För det är det enda vatten vi har med oss. Så vi ska då ta en mugg och köra runt, tror jag. Så får man formen. Nu har du börjat fundera ordentligt. Big brain. Ja. Jag känner mig alldeles rödmosig. Jag är ju där. Jag är jätteröd. Sött. Tittar du då? Ja. Kinnen. Nu är du. Hon bara surrar på där i hörnet flera timmar. Ja, det är jättehärligt för hon ska äta snart också. Hon kommer hit. Hon ska äta hamburgare, nej hon ska äta grillat. Det kommer inte tre va? Det känns som att... Nej, jag har fyra. För vi satte... Han ställde om klockan på fyrhjulingen. Och det var klockan tre. Och så var vi ute och högg efter vägen hit och plockade bort grenar och grejer. Vi rensade slut så att det var en E4. Och då var klockan 3:30 så vi kom hit ungefär 4:30. Ja, det är så jävla skönt. Det var man är. Ja, alltså. Det är jätteskönt. Det känns som man är hemma på samtidigt så är vi borta. Men jag kan inte grilla. Ni får visa mig sånt fall. Är du nöjd med början? Super. Du måste smaka också. Mm. Oj. Och det var klart. Var det inte det? Nej, det var så tjocka bitar. Var den god? Man känner inte ens att saltet så. Det är ingen salt och peppar. Nej, då. Ja. Nu är klockan 7. Vi spelar skitgubbe. Vad kallar du det? Ventil. Ja, det heter skitgubbe i alla fall. Mm-hmm. Det ser inte så bra ut. Nej, det vet vi. Haha. Så nu är klockan 9:30. Vi ligger i sängen. Hon ska kolla, vi ligger på madrassen i alla fall. Och kolla på Big Brother. Vi har ju blivit såna här morgonmänniskor. Ja. Så att vi är ju trötta på kvällen. Vi har varit uppe i 14 timmar nu va? Mm. Det är helt sjukt. Helt sjukt. Så vi kommer ligga här tills vi somnar. Och vill höra sig natt om det går att sova lite. Eller så vi kanske åker hem i tre. Ja. Eller så hörs vi imorgon mitt i. Sådär då. God morgon. Klockan är 7:30 nu. Och jag sover väldigt bra. Jag vaknade av mig själv och lagt in i brasan. När det blev kallt och då har jag fortfarande varit glöd kvar. Men hur är du sover då? Nu ska vi härifrån. Nej, jag sover bra, men jag har ont i kroppen som fan, för den här triangeln som jag håller med oss. Den är inte så jäkla bra. Det är inte för mig som väger 50 kilo mer än dig. Men hur har det gått? Du kan inte sträcka ut i raklång här, eller? Nej, det är för kort. Och så bränner man skallen om man ska sträcka ut sig. Ja, ja. Men mysigt var det. Det är så dåligt. Nej. Det har inte varit kallt. Inte för mig i alla fall. Så nu ska vi packa ihop allting. Vi får det hem. Yeah.
då? Då får vi. Då drar vi hemåt. Ja. Yeah. Kommer postkärringen. Ja. Krimskrams. Krimskrams. Freedom. Yeah. Ja. Ja, då är vi hemma igen då. Allt för den här videon. Om ni vill att vi ska göra fler saker som det här typ, så får ni väl kommentera det. Annars syns vi i nästa video. Hejdå!